Ja, hej. Andreas Jakobsen heter jag. En av två författare i Litteraturkarusellen. Jag är journalist och författare till den här boken, Svindlandet, som handlar om mina äventyr ute i mataffärernas soptunnor där jag hämtar mat till mig och min familj. Och om matsvinnet i stort, i alla led i livsmedelskedjan egentligen. Och så kommer jag med förslag om hur man kan lösa problemet med matsvinnet. Vårt näst största miljöproblem. Mm. Välkomna.